Ja, välkomna hit. Nu kör vi. Jag heter Tore Jonsson och jobbar som regional digital agendasamordnare här i Västra Götalands län. Bredvid mig har jag Karl Fors som har gjort mycket av det arbetet som vi har framför oss här. Och det är väldigt, väldigt bra. Vi jobbar intimt ihop med, intimt kanske fel ord. Ta bort det från inspelningen, tack. Med Västkom i de här frågorna. Och det ni ska få gå igenom under dagen här, det är alltså att vi ska få tre talare av högsta klass som berättar om olika saker. Det är regional nivå, det är SKL-nivå och det är statlig nivå, kanske fel att säga, men lite åt det hållet. Och ni ska på varje bord få en chans att diskutera efter varje talare en stund, alltså typ 10 minuter, och diskutera internt på ert bord lite grann vad ni känner det här kan tillföra. Frågorna som vi har skissat på, jag och Karl, finns på ert bord. Så ett blad per talare. Och så finns det en sekreterare på varje bord. Är det någon som är osäker så står det på den här listan med deltagare framför er. Det finns små gråa fläckar där så varje bord vet vem som är sekreterare. De bör vara påtalare innan. Man kan säga kommunala samordnare som har IT som specialitet ligger visst till, kan man säga, som tips. Och sen så tänkte jag göra det så. Lunch serveras i marmorsalongen tvärs åt gatan till här. Och sen så måste tyvärr jag avvika vid ett-tiden för att jag ska gå på en begravning. Så att Karl kommer att avsluta detta på ett snyggt och fint sätt efteråt. Men då kör vi, Karl. Välkommen, du börjar. Vi testar och kör med mick och sådär. En för inspelningen och en för att ni ska höras. Är det så att ni hör ändå så tar vi bort den här längs med vägen. Ni som är här i alla fall idag har fått en inbjudan för att ni finns med i regionala sammanhang, i regionala strukturer, i företrädare i SKL-grupper och nationella delar helt enkelt. Sen finns det också kommunalförbunden och VGR som har skickat ut inbjudningar till några speciellt utvalda. Så att det är den grupp som vi finns här idag. Jag tänkte börja lite kort och beskriva kommunernas samordningsorganisation för de här digitaliseringsfrågorna som vi samlas kring här idag. Och det är ju så att Västkom ägs av de fyra kommunalförbunden som ni ser på bilden, och det är kring den här organisationen som vi då samlas. Och när vi då pratar digitaliseringsfrågor i kommunerna så bygger det på att kommunerna samlas i de fyra kommunalförbunden i nätverk med kommunchefer, IT-kontaktpersoner, men också verksamhetsföreträdare i form av utbildning och välfärdsfrågor, socialtjänst och så vidare. I där sker diskussionerna och ett antal frågor tas sedan då vidare till den regionala nivån. I den regionala nivån så har vi en styrgrupp som vi kallar för SSVI, och i den så finns en kommunalförbundsdirektör med. Det finns med en kommunchef från varje kommunalförbund, och det är där som vi hanterar de tjänstemannabeslut som vi tar i den regionala samordningsorganisationen. Till underlag då så har vi något som vi kallar för arkitekturledningsgruppen, ALVG, och på samma sätt som styrgruppen är byggd så består den då av medarbetare från kommunalförbunden, och den består av två stycken kommunföreträdare från kommunalförbunden. Och flera av er som finns med här idag finns ju med i de här grupperna. Vi har också en grupp som heter Societé som är lite vilande, men det är en grupp som vi har kring välfärdsområdet för att tekniken ska möta verksamheten inom det området. I vissa fall så behöver vi hantera budget och andra frågor. Då lyfter vi upp till Västkoms styrelse för hantering. Och sen så har vi också ett antal frågor som vi då genomför tillsammans med Västra Götalandsregionen. Och då har vi en digitaliseringsgrupp som kallas då för CITIV, styrgrupp IT i Väst. Och i den gruppen så finns hälften av de kommunföreträdare som vi har med i vad heter det, vår kommunala styrgrupp med. Och så möter vi Västra Götalandsregionen upp med ledande företrädare för regionutveckling, för IT, för verksamheterna. Och så hittar vi gemensamma möjligheter och för den delen utmaningar att jobba vidare med det. I de fall som vi tar en politisk diskussion så har vi då ett samrådsorgan som består av då företrädare från både regionstyrelsen och Västkoms styrelse. Det är lite kort kring vår organisation i de här frågorna,
Och i det praktiska arbetet så vill jag bara visa en ytterligare bild, och det är de e-samordnare som finns på kommunalförbunden som jobbar med digitaliseringsfrågorna, som finns nära kommunerna och för den delen också driver arbetet med den regionala utvecklingen. Så att man har ett ansvar att förankra och driva frågor lokalt via kommunalförbundet, men också att jobba med frågorna på regional nivå. Det tror jag var det som jag hade tänkt att säga om vår kommunala del i detta, och frågan är om du vill ha den? Ja, tack. Ja, tack. Ja, tack. Eller inte. Ja, tack. Ja, men titta. Och den måste jag också ha. Vem har sagt att det ska vara enkelt med moderna grejer och så? Kan jag prata och så hoppas jag att han, Film-Robin, löser detta. Som sagt, vi har en digital agenda som vi har som samordnare för det här arbetet. Och den beslutas av regionstyrelsen i november förra året. Och det handlar om att vi ska vara en smart region och jobba tillsammans och göra saker på ett fiffigt sätt och använda våran storlek där det behövs och ger nytta. Och vi har ett litet, en mini-underdel till den som vi kallar digitalisering i människans tjänst. Det är en grej som var med i den nationella digitala agendan, men vi har moderniserat och uppdaterat det till digitalisering i människans tjänst. Det tycker vi passar mycket bättre. Och det vi också har här som den viktigaste grejen som den här dagen är en del av, det är att vi har ju en plan för hur vi ska göra detta. Det finns ett handlingsprogram för det här, en handlingsplan för det här. Och syftet handlar mycket om detta som ni ser på väggen nu. Alltså vi ska skapa och göra saker som ger nytta för invånare, vårt näringsliv i Västra Götalands län. Och det handlar om att också notera och lyfta fram och synliggöra de som gör ett bra jobb här i Västra Götaland. För vi har massor av människor, massor av organisationer, massor av olika typer av initiativ som finns som är väldigt bra på det här. Som vi ska verkligen se till och skapa nätverk kring så att vi ser till att vi får information om vad som görs och att vi samarbetar på ett bra sätt. Det handlar också om att skapa sådana aktiviteter som vi pratar om nu. Det handlar också om att när vi på nationell nivå kommer fram med saker så ska vi se till så att de fort kommer ut hos oss. Och att vi som idag kan vara med och diskutera vad kanske vi ska använda BFO som nya nationella initiativ framöver. För det, vi med 49 kommuner kan och 1,6 miljoner invånare kan tycka till och känna vad behöver våra invånare. Och så ta fram det mot nationell nivå. Vi tror det är viktigt att vi har tentaklarna ut och känner vår rätt väg framåt. Och sen, inte minst, så är det att vi ska titta på viktiga saker som vi faktiskt känner behöver göras. Det vi kan göra det på länsnivå. Alltså kraftsamlingar kallar vi det i handlingsplanen. Alltså saker som man skulle kunna göra på vår regionala nivå. Ta fram underlag och strukturer och så får vi gå upp till våra högsta ledningar och höra om de tycker det är lika god idé som vi tycker på den här delen. Och det finns ett så kallat digitaliseringsråd som driver det här arbetet, en arbetsgrupp som jag ansvarar för. Och där Carl sitter med såklart och alla andra från Västkom som jag kommer träffa här idag. Där vi jobbar med detta ihop med högskolor och annat. Titta på vad är det vi behöver göra och hur ska det se ut och sådär. Och ett första projekt, vi ska inte fördjupa oss i det alls, men som avslutning på min del. Som ett första projekt så har vi skissat på ett sånt första kraftsamling. Vi har varit på med det ett år ungefär och diskuterat fram och tillbaks. Och det har gjorts bra saker i Skaraborg som har integrerats i det här. Så det kommer vi att diskutera vidare ute i länet här den närmaste två kvartalen kan man säga. Sen tycker vi att det ska vara färdigt så vi kan starta detta. Det handlar om att göra saker som kan påverka positivt informationssäkerhet, öppen datahantering och även e-arkiv, alltså långsiktig informationsförsörjning. Det är väl det som är fokus där vi har en grundbult kring informationsklassning som vi behöver förmodligen ha gemensam ordning på så vi vet hur vi jobbar tillsammans så att vi är rätt homogena i den här frågan som datorerna gör. Så vi gör det lättare för datorerna att förstå vad vi vill prata om. Det var väl det egentligen som inledning. Nu tänkte vi att vi skulle få Martin Andreasson att komma upp på scenen och Carl kanske hjälper till med att ta fram hans bilder.